Jag röker en väg för dig. Hösten skifflar regnet och lågan genom byrån. Du knuffar skockens ögon nerför skohornet och trycker till med foten. Jag röker en väg för dig. Många av oss är besvikna. Många av oss har sorg. Många av oss slår in ett lokomotiv i tunna, skära likörpapper. Jag röker en väg för dig. Slutet dras genom nålen i lakanet. Du missar mötet med damen utan svart och firar ner en gamklo mellan kaféparasollerna. Jag röker en väg för dig. Morgonen, den ligger kall och skör på grön sammet inuti droskchaffisens kametui. Du sitter längst bak och stoppar ett hekto andedräkt i skåran mellan de knottriga brösten. Jag röker en väg för dig. Vi är två på perrongen. Du har en gul serpentin bunden runt bristen. Chanserna, de är på min sida. Men jag önskar jag var den som står i kupéfönstret och rycker i den andra änden av pappersslingan. Jag röker en väg för dig. Tidningarna påstår att du är en av mina skönaste älskarinnor. Det är möjligt. Sist jag såg dig krossade du fjärilar i en grå liten mortel. Jag röker en väg för dig. Hösten skifflar regnet och lågan genom byrån. Slutet dras genom nålen i lakanet. Förra året satte du frimärken på stenarna och bar dem till posten. Såna som du har ingen aning om hur det känns att misslyckas, sa vraket bakom disken. Jag röker en väg för dig. Ljuset på övervåningen släcks. Fönster efter fönster efter fönster. Du sitter i en igenspikad garderob och smeker havsvågen i ditt knä. Där ute blåser ditt huvud fram och tillbaka mellan trädkronorna.
Det bästa jag kan säga om den västerländska människan är att hon har egoistiska åsikter om livet. Men lever gör hon ju definitivt inte. Det vill säga att hon har tänt i sina rum bara för att kunna läsa sånt som tidningar och bläddra bland dödsannonser. Så om du går omkring i en västerländsk storstad och mår jävligt dåligt, så beror det på att du hittills bara träffat människor som vaknar upp för att tugga i sig den sten som blev över sen igår. Om du går där och mår jävligt taskigt, så beror det på att du hittills inte har träffat den människa som minst en gång om dygnet förvandlas till en fågel som flyger in i sig själv och utplånas till ett absolut ingenting.